Välkomna till dokumentären Streamers, programmet där vi lär oss allt om streaming utav 7 stycken olika svenska streamers. Och dagens avsnitt handlar om utbildning och teknologi. Har jag någon tidigare erfarenhet eller utbildning som jag känner har hjälpt mig med mitt streamande? Nej, det jag gjorde var att jag, när jag väl bestämde mig för att göra det, så kollade jag upp, datadelar, jag kollade upp program, jag kollade upp bitrate som det heter. Du måste använda bitrate för att kunna sända till Twitch. Vad den optimala bitraten är när du inte är en partner. För när du är en partner, då kan folk välja vilken kvalitet de vill kolla på. Ju lägre kvalitet, ju mindre bitrate om de har sämre internet, såklart. Twitch till exempel vet jag har en max bandbredd på 3500 kilobit, vilket är 3,5 meg. Så att, jag skulle säga minst 5, så att du har lite spelrum också. Men de flesta leverantörer levererar ju 110 åtminstone. Så att en 10 megabit upload på sin lina är väl minst att föredra, skulle jag säga. Då är du hemma i alla fall, då har du inga problem med att streama. Rent bandbreddsmässigt. Jag skulle säga, eftersom jag jobbade som fotograf och grafiker innan, så hjälpte det. För att då kunde man göra en lite mer unik grafik för sin kanal och på så sätt sticka ut i mängden. Absolut. Nej, faktiskt inte. Jag hade ingen utbildning alls när jag började streama. Jag hade inte ens gymnasiekompetens, så jag hade ingenting, jag körde på bara. Så utbildning, nej. Alltså, jag skulle ju säga så här att positionen jag har hos Save the Children i USA, det är en ganska hög position som man normalt sett skulle behöva utbilda sig till. Men anledningen till att jag har jobbet jag har idag är ju för att jag utbildar mig inte. Jag rymde till och med hemifrån. Jag åkte till Kina för att jobba som volontär för att jag ville inte börja universitetet. För jag visste inte vad jag ville läsa. Och min mamma var hela tiden så här, du måste plugga. Ni vet, typisk invandrarmamma. Får jag säga så? Och jag var liksom så här, bara nej, jag vill inte börja skolan. Och sen droppa ut som så många av mina vänner gjorde för att de inte visste vad de ville göra. Så jag åkte ända till Kina för jag vet att hon kan inte datorer. Så hon kan inte få tag på mig där borta och säga Maral, nu måste du skicka in grejer till universitetet. Nej, men och i och med det arbetet och i och med mitt gamingintresse så skapade jag en viss typ av experience som andra inte har. Vilket känns väldigt bra. Och sen bara 5 års erfarenhet av att fundraisa och göra det här online. Anledningen till att jag kanske är den enda som har det här jobbet är ju för att jag spenderade 5 års tid av att samla ihop pengar genom teknologi och online och genom gaming och streaming. Så det är en väldigt nischad det är en väldigt specifik arbetsuppgift som jag helt enkelt har erfarenhet av mer än någon annan. Är utbildning nödvändigt överhuvudtaget när det gäller streaming? Är utbildning överhuvudtaget nödvändigt för streaming? Är utbildning överhuvudtaget nödvändigt när man streamar? Jag tycker inte det faktiskt. Alltså klart, YouTube, då liksom ska du kunna redigera såna saker, photoshoppa, bla bla bla. Det är kanske bra att kunna innan man börjar, men man kan lära sig själv. Det finns ju mycket guider på YouTube och såna saker. Streaming, nej, du behöver ingen utbildning. Bara kör på liksom. Så lär dig liksom nya saker. Jag lär mig nya saker hela tiden också. Så du lär dig nya saker hela tiden på hur du kan förbättra din stream. Ja, absolut. Alltså, jag önskar kanske att jag var lite mer aktiv på engelska lektionerna eller språk. Att kunna lära sig att kunna flera språk kanske. Så det hjälper ju en ut ganska mycket. Jag har ju bara i princip en svensk, norsk och typ dansk publik för att de förstår svenska. Jag streamar ju bara på svenska. Jag kan ju prata engelska, men det känns som att jag inte kommer lika nära in på mina tittare och har samma connection när jag pratar engelska. Jag kan inte uttrycka mig lika bra på engelska som jag kan göra på svenska. Så därför kör jag på svenska. Det skulle jag nog inte säga. Det hjälper med utbildning beroende på vad det är för utbildning, men inte nödvändigt. Det viktigaste är personlighet i slutändan.
Hur viktig del skulle jag säga att den tekniska biten inom streaming är? Hur viktig del skulle jag säga att den tekniska biten inom streaming är? Hur viktig är den tekniska biten inom streaming? Egentligen, alltså, det är inte så viktigt skulle jag säga. Det absolut viktigaste är att du är dig själv. Är du dig själv och du har liksom någonting, ja, personlighet, så kommer folk fastna för det, även om du har världens sämsta mic kanske. Så att jag tror inte, det finns till och med alltså skitstora streamers nu som inte har liksom såna här professionella mikrofoner eller någonting. Men de har liksom bara en personlighet för det. Och jag kommer tillbaka till det hela tiden, personlighet. Men jag tror verkligen det är nyckeln till att kunna ha en successful stream. Jag tror det är en väldigt stor del. Alltså det är ju viktigt att inte sitta på jättedåliga prylar. Men du behöver inte sitta på det bästa. Absolut inte. Men alltså, jag tycker så länge du har en bra mikrofon och en skarp kamera och att det inte laggar när du streamar, så är jag nöjd som tittare, som jag tittar på andra streamers. Men sen behöver det inte vara värsta så här, radiopratarljudet eller så här, värsta kameran. Nu vet jag inte, nu har jag aldrig sett någon som har värsta kameran, men eller värsta datorn, för det märker man inte av så länge det är liksom precis att det klarar sig, så är det inte direkt som att jag sitter och som tittare och bryr mig om det. Så det är inte viktigt så länge det rullar. Men jag skulle nog säga att mikrofonen är absolut viktigaste. Jag sitter inte och lyssnar på en mikrovåg sen, det går inte. Och jag som streamer, jag hostar inte folk som har dåliga mikrofoner. Jag är allergisk. Jag tycker det är det värsta. Jag skulle absolut säga att det hjälper. För att ha en bra dator, ha snabbt internet och sådär, det betyder att man kan ha högre kvalitet på sin stream och högre kvalitet genererar fler tittare. Sen när det gäller liksom fina hörlurar eller en gamingstol och sånt där, det är ju inte nödvändigt överhuvudtaget för att vara streamer för att ha de sakerna. Men däremot så märker jag en skillnad, att alltså, jag skaffade en gamingstol. Av någon anledning så anser folk att jag är mer seriös gamer och på så sätt så får jag fler tittare. Vilket jag tycker är helt fel egentligen. Men ja. Alltså du behöver inte ha så mycket förkunskaper. När jag började streama så hade jag en ganska vettig PC i och med att min bror hade plockat ihop den och byggt den åt mig, för jag ville ha något jag kunde spela CS på. Och sen följde det sig ganska bra då när jag väl började streama att jag redan hade rätt dator, om än den behövde en ny processor och grafikkort för att bli snäppet vassare. Men just tangentbord och så här, jag körde ju med det jag hade. Och då var det ett Apple-tangentbord. Och det var ju en jäkla massa åsikter om att sitta och gamea på ett Apple-tangentbord. Att köra CS på ett Apple-tangentbord. Tittarna påverkar mig väldigt mycket. Att du ska ha ett mekaniskt tangentbord, inget snack om saken. Du ska ha det. Du kan sitta och spela med sånt jävla tangentbord. Och då blev det liksom, aha, okej, okay, absolut. Och så satte jag ett donation goal, mekaniskt tangentbord. Så fick de bidra med pengarna då, och när jag hade fått in tillräckligt så köpte jag ju mitt första mekaniska tangentbord. Sen har jag ju fått en hel del sponsrat till mig efteråt, men det var i början så var det ju tittarna som fick vara mina sponsorer till största del. Så att jag känner att tittarna är oftast väldigt kunniga, typ om man säger att nej, men nu är det dags för ett nytt headset, vad rekommenderar ni, vad har ni? Så är tittarna väldigt bra på att dela med sig sina erfarenheter och vad som skulle passa mig och Så jag känner att börja med det du har. Det är ju dumt att köpa värsta streaming-setupen med det dyraste gearet och tro att man ska bli största streamen imorgon. Och sen så blir det inte så, och så sitter du med bästa gearet. Så att jag kände att när jag började så körde jag med det jag hade. Och allt eftersom så uppgraderades det genom donationer. Jag satte upp mål liksom, ny webbkamera, nytt tangentbord, en gamingstol. Till slut fanns det inte så mycket mer att uppdatera, men det var ju liksom, då gick min uppgradering i takt med hur streamen växte och hur supporten från fansen var. Vad för specs hade min dator när jag började streama? Vad för... Test moral. Vad för specs hade min dator när jag började... Ska jag formulera det? Vad för specs hade min dator när jag började streama, så att säga? Oj. Ja, du. Oj. Nej. Om ni inte vet vad en
jävlar, vad är den heter? Jag hade ett 570 GTX typ hade jag när jag började streama. Jag hade, jag vet inte vad den i7:an heter, det var en sån jättekänd i7, jag kommer inte ihåg vad den heter. Det var i alla fall generation, vilken generation var det? Jag tror du har den, David. Den generationens processor, 2:an eller 3:an eller 1:an, jag kommer inte ihåg vad det är. Det var en i7 i alla fall. Det var inte så jättebra grejer, utan det var kanske 8 av min, ja, 4 kanske till och med. Jag hade inga bra grejer alls faktiskt när jag började. Det var skit. Men det duger liksom. Det var inte så bra spel då den tiden kanske. Jag använder det som tv-dator nu. Vi har ett projekt om ingen tv. Det är en Alienware, en så här jätteliten, kompakt liten resedator typ som jag började streama på. Inget bra. Men det funkar. Ah, vad var det jag köpte? För jag tog pengar från mina besparingar och köpte en dator av det. Ny processor, ny grafikkort. Jag kommer inte riktigt ihåg om det var ett 660 Ti GeForce grafikkort kanske det var. Kommer inte ihåg, det var så 4 år sedan. Ja, det kanske inte ens var ute då. Väldigt svårt att säga. Och jag är så dålig själv på datadelar. Jag har alltid en kompis. Jag brukar alltid fråga, är den här bra, är den här bra? Eller är det värt för mig att köpa? Och brukar han säga ja eller nej. Så jag brukar alltid fråga han faktiskt. Jag kan faktiskt inte komma ihåg. Det enda jag kommer ihåg är att jag hade 2 skärmar när jag började. Och 2 skärmar, det är, du behöver egentligen inte mer. Men så fort du skaffar 3 skärmar, då kan du inte gå tillbaka. Ja, eftersom jag har bytt så himla mycket under årens lopp så har jag har ingen aning faktiskt hur det var. För det var ju 3 år sedan och mycket har hänt på 3 år. Så nej, faktiskt inte. Jag kommer inte ihåg ens vad någonting jag hade i min dator. Jag kommer ihåg vilket headset jag hade. Det är typ det. Ett SteelSeries Siberia V2. Det var det jag började med. Och en Blue Snowball mic. Vad för specs har jag i min nuvarande dator? Vad har min nuvarande dator för specs? Vad har min nuvarande dator för specs? Nu ser du. Nej, men jag uppgraderade den ganska nyligen. Så att min lilla pärla, den får du filma sen. Nej, men nu sitter jag på en 6:e generationen, en 6700. Nej, för det är den senaste. 6600 i 7:a och 16 gigram. DDR4, jag hade DDR3 den förra. Och ett 1080. Inte för att jag behöver det, utan bara för att då så här. Varför inte? Jag kan lika gärna brassa på. Det var liksom så här 1070 eller 1080. Och det var klart att, eller så, jag tog det på faktura och då blev man lite så här. Vad gör några 100 kronor i månaden mer? Så att jag slängde på den. Ja, jag fick en ny dator alldeles nyss från. Den är 1080, den har den senaste i7an, 32 gigram. Moderkort vet jag inte vad det är, det är typ någon, det är så custom made, så det är liksom allting är så grejs typ. Men det är ganska bra dator tycker jag, ändå. Min setup har faktiskt just blivit uppgraderad idag. Bland annat fått ett grafikkort. Grafikkortet vet jag, för att det är inte helt nytt. För jag ska ha ett samarbete med ett företag som jag ska få en ny dator. Men mitt grafikkort som jag har just nu är ett Nvidia GTX 980 Ti. Så det är inte det nyaste, men fortfarande väldigt bra. Och sen som sagt, resten kommer bli utbytt. Så att, det vet jag inte än. Det blir spännande att se. Jag har en 1080, GeForce GTX 1080. En i7 5820K, konstigt att säga på svenska, och 16 RAM har jag. Så det är de specsen jag kan. Sen har jag ju BenQ-skärmen i mitten som är 144 Hz. Ligger de andra på sidan som är faktiskt ett par andra skärmar som jag köpte på rea, som också är 144 Hz. Så det är grundspexen då. Och det är de jag alltid brukar säga när folk frågar. i7-5820K, ja. Jag kan inte säga på svenska. Hur viktigt är egentligen gaming gear för mig? Hur viktigt tycker jag att gaming gear är? Hur viktigt tycker jag att gaming gear är? Oh, för mig gör det jättestor skillnad. Att ha ett mekaniskt tangentbord har gjort jättestor skillnad i hur jag spelar till exempel. Och även
i Counter-Strike så spelar det väldigt stor roll vilken datamus jag har. Att jag använder en Death Adder för Counter-Strike som är lite lättare och lättare att manövrera med. Gör det mycket bättre för mig i FPS-spel. Men när jag spelar till exempel World of Warcraft så har jag en Razer Naga som har, jag vet inte hur många olika knappar på sig. För alla mina binds och spells och sådana saker. Och det gör också en jättestor skillnad så när jag spelar World of Warcraft. Så att, ja, gear tycker jag är viktigt. Det ger en bättre spelkänsla rent generellt. Jag skulle säga att stolar är, eftersom om man nu gör det här fulltid så sitter du väldigt mycket. Då vill du ha en bra stol. Som de här är ju väldigt populära. De är väldigt ergonomiska. De gör så att man sitter väldigt upp så här, man kommer inte så här. Så stol är ett av det viktigaste faktiskt. Sen mus och tangentbord, alltså jag har inga lyxgrejer. Jag har någonting som jag tycker det känns bra. Jag behöver inte världens fancyaste grejer. Men jag skulle säga stolen faktiskt, för det är så viktigt att inte förstöra ryggen eller någonting när man sitter liksom 8 timmar per dag. Jag tycker det är ganska viktigt faktiskt. Det beror ju på vad man spelar i och för sig. Sitter du och spelar Hearthstone så är det väl skitsamma. Men spelar du CS så är det ju jätteviktigt att ha en mus med optisk laser så att man kan lyfta lite utan att den dör helt. Alltså det är guldvärt, men det är en sån sak som jag tror att man tänker på det förrän man har testat. Då inser man hur dåligt det man hade innan var. Så att det man inte vet, det lider man ju inte av. Sen är det ju nice med mekaniskt tangentbord. Det är en vanlig sak. Det tog väl en 3-4 veckor för mig att gå från ett Apple tangentbord till det mekaniska och inte hata det. Men nu har jag haft det så länge så nu är jag van. Enda nackdelen är att det är svårt att skriva med de här naglarna. Då flyger tangenterna ibland. Vad är den viktigaste prylen för mig när det gäller streaming? Vad är den viktigaste prylen för mig när det gäller streaming? Vad är den viktigaste prylen enligt mig när jag väl streamar? Min absolut viktigaste grej är min mic, tror jag. För jag anser att bra ljud är viktigt. Är min streaming setup den viktigaste delen? Oj, det är en liten klurig fråga. Den viktigaste delen är att jag ska kunna kommentera, tror jag. För kan du inte kommentera, då kan du inte prata med dina viewers heller. Har du ingen mikrofon, då är det väldigt svårt att lyckas. Men det är folk som har lyckats också utan det faktiskt. Men då kommer jag också tillbaka till det här League of Legends. Folk som är duktiga på det. De behöver inte säga ett ord om de har liksom 20 000 tittare. Men jag skulle säga mikrofon, när det kommer till setup så är det, alltså, du måste nästan ha en mikrofon nu för tiden. Annars är det väldigt svårt. Du måste kunna prata med dina tittare. Skapa en relation. Ja, det viktigaste är ju också en webbkamera. En bra webbkamera. Superviktigt. Ja. Vad skulle någon som är intresserad av att börja med streaming behöva investera i till att börja med? I pengar menar du? Mm. Ja, jag tror 7000 kanske. 6-7000. För du behöver inte så här värsting mikrofon. Det finns billiga mikrofoner. Du kan väl ha headset mic, det funkar lika bra det också i början. Bra nybörjarmickar, det är liksom Snowballs. Jätte. Det är bra så här nybörjarmickar, 2 stycken. De är ganska billiga. Sen behöver du liksom, nu tänkte du alltså mus och sånt, allting alltså. Ja, då kanske du behöver lite mer, jag vet inte. Nej, men mus typ 500 spänn, musmatta 150, tangentbord typ 500-600, skärm, vill du ha en 144 Hz 2000 i alla fall. Dator, ja, du kanske måste ha lite mer, 10 000 kanske. Ja. Dator kanske 6-7000, ska jag nog säga. Helst 2 skärmar, men du kan köra med en, för du kan ha mobilen som chatt. Men helst 2 skärmar tycker jag. Oj, ingen aning. För pengar pratar vi exakt summa. Bara för att kunna starta en stream egentligen. För att kunna, det är ju jättesvårt. Har personen i fråga en bra dator till att börja med, eller har den ingenting? Den står utan. Okej. Dator. Kanske säg plus minus 8000 beroende på vart du handlar, hur du handlar, om du bygger själv, om du inte bygger själv. Där krokarna, 8. En bra mikrofon, 1000. En till skärm, 1000. 1200, 1300. Vad är det? Det är cirka 10 000. Ja, och sen tangentbord och shit. Sånt där.
Det där är ju så individuellt, det kan ju hamna på allt möjligt. Säg 1 och 5 då för hela kalaset med mus och tangentbord. Och... Säg 15 papp. Det är väl ändå, det låter väl ändå bra. Om du står utan någonting och du har 15 000, då jävlar kan du sätta igång och så får du någonting som inte är skräp. Liksom. Och då tänker jag inte de som går live och det laggar och det liksom brusar i deras lilla headset-mikrofon och det liksom är så här mikrovågsugnskänsla på hela streamen och det är så här, ja, mörkt och äckligt och det är som att gå in i Mordor, du förstår. Kanske. Ja, jag vet. Nej, men då får du en liten glad, en glad community, tror jag. Ja, han skulle absolut behöva köpa en dator om man inte har någon, för annars blir det svårt att streama. Jag känner igen mig själv lite i det där. Han skulle behöva kolla upp processor, grafikkort, vad som krävs för att faktiskt ha en smooth stream. Och sen bara, har man en sån dröm som sitter så, då måste man gå för det. Man måste våga ta lite risker, annars kommer det inte komma någon vart. Och det är precis det jag gjorde också. Jag tog mina besparingar och köpte de här grejerna. Läste upp och sen... Och jag visste att det skulle funka. Innan jag ens började visste jag att det skulle funka. För jag kände det så hårt i huvudet. Alltså att... Min dröm att kunna... Spela spel som ett jobb. Jag visste att det skulle funka. Innan jag ens började. Det låter konstigt, men det är sant faktiskt.